Den passningen nådde inte fram, men Gustafsson tar tillbaka bollen på nytt. Och så läge för Lindome precis över. Laddad för att fortsätta. Inlägg Skövde, och så är det läge här då. Bollen förbi Dahlberg och nick i stolpen. Eriksson faller, högerbacken där ser till att täcka ytan, men bollen in i straffområdet, så kommer skott och räddning Gall. De släpper ut till Gustafsson, och så är bollen in framför mål. Karlberg spelar sätter den bakåt, och så kommer skottet i mål. Och Lindome tar ledningen i matchen. Viktor Alexandersson. Vänsterbollen snett in och bakåt, läge här. Mörk missar bollen, läge för Skövde här istället. Och utanför, precis utanför. Och så är Skövde klara för att slå in frisparken som kommer här. Här kommer skottet också, precis ovanför ribban. Lindome och Dahlqvist tar sig runt. Dahlqvist är fri med målvakten, men Gall räddar.